6 kronor får nog med. Och nu ska vi rätt. Vad är 9 gånger 8? Det är 48. Boom! Och det är 72. Vad hade Mårts lilla Olle på kinden? Blåbär. Poäng för han hade rosor. Vilken titel har Mikael Damberg? Inrikesminister. Poäng för att ha det är han. Vilken figur sägs bo i Rovaniemi? Kalle Moreus. Poäng för jultomten. Skulle du svara rätt och fel på förra frågan? Ingen aning, fel! Poäng! Det skulle du. Surt sa även om... Kajsa Varg. Poäng för han sa de rönnbären. Vad heter huvudstaden i Australien? Melbourne tror man med Canberra. Canberra är poäng. Vem hade eller har smeknamnet Chabu? Kungen. Boom! För det har kungen. I vilken sport ropar du får? Vad sa du nu? I vilken sport ropar du får? Va? Får! Jag fattar inte. Ropar du får? Och du ska svara rätt. En sport. Det är sport. Tennis. Boom! Det är golf! Jag spelar inte golf. Nej, du spelar inte golf. Men man brukar känna till det där.